this place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Det där är spärren på. Är det den? Ja. Den, ja. Man drar dem bak och så. Ja, just det. Så uppåt. Sen får det här man inte röra sig. Jag vill länge ha den här. Det rör sig i alla fall. Hela geting. Är slut? Ja. Så så illa. Se om du träffar något. Nu kommer jag på ärton, så får jag vara med. Lite skillnad. Nej, alldeles Ja, då får du dra manteldörren så den. Ja. Ja, och du kan inte. Så siktar du på. Jag kan inte ha dörren. Oj, det kändes som att den är jättehögt. Skjut du. Det är långt ner till vänster. Jaha. Jag känner inte att klicka. Mamma. Där går du ner i svarta mitten i den man får. Jättebra. Mamma, du är dålig. Det är ju gud, mamma. Oj, jag har ropat. Oj, hoppla. Jag kan se igen. Jag siktar nu ute på han, för du kan skjuta han. Så. Du satt den. Du sköt av grenen jag satt på. Ja. Du förstörde våra trä. Håller du hemma? Oj. Ja, det kanske är bäst. Ja, kan jag. Gud, du förstörde trädet. Ja. Ja, hon fick ju vända så. Jag har dagt till höger. I alla fall, grejen är att man inte ska skjuta bilarna. Ja, nej. Jag ser, jag gör så här. Jag vet inte, nej. Jag ska skjuta.
Ja. Det var väl inte så jävla illa. Nästan i mitten på flera stycken. 8 och 7 träffar jag ganska många. Ja, det är jättebra. Jag får lära dig, så du ser på mamma. Oj. Hon är en riktig cowboy. Cowgirl. Mamma, du är jättebra för att vara skakig. Ja, verkligen. Jag tycker jag också. Leva, jag må leva, jag må leva. Och jag tar mig de flesta. Vad tänder de igen annars som vi sett dem? Nej, det är inga barn. Nu är alla döda. Kom med. Jag har lite skönt att se att det var inte så många ljus. Ja, ja, men det är 55. Det var du som räknar så dåligt. Hipp, hipp! Hurra! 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 Tack så mycket. Alla ljusen. Ja. Så, får jag applådera. Visst har vi varit duktiga? Ja, jättefina ljus också måste jag säga. Ja, jag tycker det. Ja, gör det. Jättan på ljuset. Ta ut ljuset. Varm. Ja. Jag menar, kom i förut. Ja. Så, då tappar vi bort ljusen när vi hittar dem. Ja, och farmor gick till det rummet med vid den dörren där. Och då så letade det jag, så jag hittade den. Och det är du som hittade den? Ja. Men kan du inte ta ut batong nu? Jo, det ska jag göra. Vill du ha en tårtbit snart eller? Ja. Men jag vill ha en blomma. Jag vill ha den blomman. Jag vill ha den. Jag kan sitta här. Jag kan sitta här. Bredvid Stella. Nelly får sitta där. Okej, Nelly. Jag tror Nelly. Vi plockar ljusen. Nelly tar den sista. De två sista. Vad får det mina i samma? Oj, vad många vi gjorde med alla. Många. Har ni varit med och hjälpa nu eller? Ja. Det var bara 22 sådana. Det fanns inga fler. Nej, men det är bra. Då gör det räcker. Kom. Filma. Ja, just det. Den är på. Ja. Allt ska vara på. Är det neråt den var? Ja, och det är den. Du flyger ju akro, så den kan ju alltid vara neråt. Nu är det akro. Ja. Inte bättre bild, va? Ja, det ser som att jag flyger in i dig. Ja, jag ska... Se här när du lyfter den. Thank you.
vad? Grenar såg jag helt plötsligt framför mig. Nu ser jag. Ska jag kolla så stilla du bara kan när du landar? Det är bra att göra en 180 grader innan du går ner i backen. För då blir det automaten stannar. Oj. Tryck på arm. Bästa landningen. Landa mjukt eller vad? Ja, du var inne i den. Jag vet inte om det gick några hål i den. Här. Stäng av den här då. Inga tårar på Mattias heller. Nej. Den här du. Jag har filmen som var när jag kraschade på en kylskola. Den finns ju kvar. Vad fan? Nu fanns det kvar. Jag vet inte riktigt varför. Den fick väl starta om eller någonting. Ja. Jag vet inte. Tårarna. Inte varma. Man kan höja de där filtrerna i instäna i den så går det ännu mjukare, men man måste vara noga med. Ja, nej, det behöver jag öva på. Va? Landa. Ja, och men man får komma in och så får gärna backa lite där. Och jag brukar alltid, jag ser de proffsen och flyger in och så gör de skitsnabb fart och så gör de en vändning så. Mm. Och då blir de nästan stoppade och då får man ner backen. Jag ska nästan... It's a good world.